Hej allihopa, det här är min tredje video. Och nu, och denna gången ska vi äta baklava. Jag tar om det, förlåt. Och nu ska vi göra så här. Ska vi visa? Det här. Baklava. Det är lite läbbigt och jag... Okej, okay, då kör vi. Då tar vi. Hoppas inte mina föräldrar ser. Vänta lite. Ja, förlåt mig. Okej. Nu ska vi lägga till hur den går. Jag tycker... Jätteäcklig. Okej, vi ses. Hej då. Och prenumerera, gilla och tryck på ringklockan. Och ni får en notification. Då kan ni skriva baklava squad. Hej då.